Joo, eli meillä oli aiheena Ruotsin laiva. Sveriges båt. Hamnstad. Det är terminalen i Åbo hamn. Det är här resan börjar. Jag ser fram emot att se vad som kommer fram. Det är mycket folk som kommer på en kryssning. Kan jag få nya vänner på vägen? Buffet. Frukostbuffet kostar cirka 20 euro. Lunchbuffet kostar cirka 30 euro. Middagbuffet kostar cirka 40 euro. Priserna varierar beroende på veckodag. Till frukost finns det juicer till bröd, gröt, flingor, pannakaka, andra delikates och givetvis till kaffe. Till lunch och middag kan du få fisk, räkor, kött, sushi, kyckling och nästan allt du kan föreställa. Taxfree. I taxfree-butiken ombord på Stockholm hittar du vanligtvis ett brett utbud av billiga produkter, till exempel alkohol, tobak, godis, kosmetika, parfymer, olika souvenirer, tillbehör, marknadsvaror. Priserna är ofta tullfria, vilket gör dem billigare än i länder. Vocabulär, sanasto. Alkohol, alkoholi. Tobak, tupakka. Godis, makeinen. Kosmetiikka, kosmetiikka. Terminalen, terminaali. Kommer, tulee. Folk, ihmisiä. Vänner, ystäviä. Delikates, herkku. Räkör, katkarapu. Kostar, hinta tai sit maksaa. Kryssning, risteily. Kiitos.